Hej då! Idag ska vi visa vad vi gör på lördagskurserna. Så vi gör något julmaskin, ritning eller program. Eller ett film av max 15 sekunder. Och den regeln gäller också för mig. Här har vi också något slags maskin som är byggt i aktion. En julgranmaskin med något Arduino. Jag har gjort en LED lampa grej som funkar med knapparna. We got Christmas tree. And Christmas tree is Christmas tree and Christmas tree is Christmas tree. I'm done. Wow. Tack så mycket, blunder! Nu är det dags för att släcka ljus! Spara din ritning. Går det, är du redo? Okej. Okay. Emil, vi ska visa julkortan. Ja, okej. Okay. Ja, ljus där borta i 3, 2, 1, go. Så den här, och där har vi julkortan. Bram. Vi gör en sån här sak som om man dricker här, grön, gul, röd och disco. Så. Jag har gjort det här för jul. Det är ett träd med presenter. Det finns som varje gång jag klickar på en knapp så lyser. Ja! Det här kör vi. Så mycket!